Ursäkta. Jävlar, nu åkte den hype. Nej, hej, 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 hej. Ja, hej, hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Och jag skulle egentligen jaga på ett annat ställe. Men nu blev det Amazonas istället. För att Whitbit bjöd in för han skulle streama. Tänkte jag, då spelar jag in ett avsnitt så länge. Så att han kommer alldeles strax in. Och då ska vi fiska bland annat piraya och elektrisk ål. Det låter väl kul, eller hur? Och elektrisk ål är ju faktiskt inte en ål. Men så är det. Första fisk. Det gjorde jag. Vart, nu vet ju inte jag vad jag ska använda för drag och grejer här. Jag använder small cutbait, för jag är sugen på piraya. Och så använder jag liten krok. 4, typ. Har du åkt ut med båten? Ja, jag åkte iväg en typ 20 sekunder från starten. Ah. Se. Jag 20 minuter från starten? Jag menar sekunder. Vad jag säger och vad jag menar är inte samma sak. Ah. Kuma kuma! Det var en mal typ. Oh well. Ja, ja, så är det nog. Ja, så är det nog. Så är det nog. Men, from smallest to biggest. Vilken kör du nu då? Trean? Nu kör jag 12. Men är det verkligen så? Ja, så är det. Nu fick vi napp. Jag har ju såhär djuphavsfiskutrustning till de här smakerna. Jag är fan skeptisk alltså. Var inte det. Eller jo, man ska vara skeptisk. Det ska man vara. Okej, okay, vi kör den här då. Jura! Ett halvt kilo piraya. Nom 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 nom. Vadå, på 12:an? Det här var på, vi ska se. Se de olika spön. Den här var på en 8. Jag har ju fiskat. Aj! Så. Fiska makrill så har vi. Har du fiskat haj eller så? Ja, det har vi gjort. Det har jag också gjort typ. Utomlands. Fast det var inte tanken var inte att vi skulle få haj då. Men det. De letar så... ändå. Ja, nu kom den till. Vad fan är det? Gammal gubbe, shit! Frågan är väl varför man kan fiska med marshmallows? Du, jag vet inte. Varför kan jag fiska med marshmallows? Jävla dåligt styr. Det kan man inte göra. Alltså vi skulle inte fiska haj, vi skulle fiska Blue Marlin, men vi fick inte Blue Marlin, vi fick sådana bonita, sådana stora fiskar. Och på vägen upp, när vi drog upp dem, då kom en haj och bet av halva fisken, så det var bara, jag fick bara upp huvudet på den. Du bara slänga tillbaka och sen fiska med det som han. Typ. Vänta nu! Nej, okej, okay, det var ingenting. Shit! Hur många spön har du i då? Hopp, hopp, hopp! Hopp, hopp! Kolla på den här lilla rackaren! Det också. Ta-ta! Jag kan inte ens sälja den här. Varför kan... Nej, för jag har inget... Jag har inte licens här. Vänta, va? Jag har inte licens här. Ja, men hoppa ur då så får jag bjuda in dig igen. Ja, men jag är ju med dig, men jag har inte licens för det. Har du köpt den här DLC-en då? Ja. Men jag måste köpa en fiskelicens då, antar jag. Ja. Ja, men det är bara gå ut och göra. Escape och gå ut till main-menyn. Main-menu. Main-menu. Och sen så letar du reda på Amazonas. På alla fiskeshotafräser. Du menar att jag ska gå ur det här? Ja. Det måste ju finnas ett lättare sätt att köpa, för fan. Du, de här och UI har ju inte visat sig jättekompetenta, säger jag. Här är det gott om fisk. Här borta hos Figgen är det gott om fisk. Jag sa att min svett var bra. Så. Är det jobbigt att fiska? Nej, det är sjukt ojobbigt faktiskt detta spelet. Trollhättan.
fiskar över dammen. Jag trodde det regnade här också, men det var bara condition. Kan vi bli vänner på Fortnite? Nej, det kan vi inte. Vi kan inte det. Det är någon som har stulit mitt konto. Vänta på att Epic ska lösa det. Ja. Nu jävlar kommer den. Kolla, kolla, kolla på den. Titt på den. Bam! Jävlar, vilka tänder den har du vet. Jaha, just det. Det tycker jag för övrigt har blivit roligare att sluta använda den camen. Då blir man lite förvånad när man får upp den. Jaha, jag fick sälja den. Det var bara jag som var dum i huvudet. Ja, så där ja. Men då var det ju löst. Ja. Ja. Ja, men du menar att jag ska sitta och vänta och på att det nappar? Det är lite så när man lite så det är när man fiskar. Ja, men jag gillar ju att se vad jag får. Jag gillar att kolla på mitt bete så här. Åk till det kallaste vattendraget. Hur ser jag det då? Kan man kolla det? Finns det någon map? Jag tror det är likadant överallt här faktiskt. Så vi skulle kunna fiska på en annan karta där det finns mer fisk än bara piraya. Det skulle vi kunna göra. Men du har ju så jävla dålig gear. Eller mindre bra menar. Nej, jag har ju köpt upp mig nu så att nu har jag ju 26 kilos. Men ska vi köra Grönland då? Fiskar jag här då? Du slänger i betet. Ja, men alltså, vad är det? Snackar vi bete nu? Alltså jag kör bete här. Vad kör vi då? Vad är du för level? 10, 9, 7. Vad kör du bara? Kör lite, vad heter det? Cutbait Big till exempel. Cutbait Big. Så har du Tarsk. Tarskmetallen. Vilken krok kör du då? Nu kör jag ganska stora. Ja, vad betyder det? Ja, jag har en här med size 10. Jaha, du kör massa du! Ja. Ja, grejerna. Hållarna. Ja, då... gör inget om du går bort och kommer tillbaka. Den sitter på ändå då? Ja. Aha. Ja, då fick jag fisk bara för det. Kul. Ja. Eller... åh, vad tråkigt att du fick fisk, Figgen. Gud, vad tråkigt. Jättetråkigt. Vad ska du göra imorgon? Jag ska spela spel. Softis. Hopp, hopp, hopp! Hej! Vi har en fisk på linan. Ja, hej, det är fisk. Yes, this is fish. Jag har också en Greenland halibut, tror jag det är. Det var det. 5 kilo. Gud vad gott det var med helleflundra, du. Ja, det är gött. Gött om. Jag lär mig fiska, står det ju. Mm. Fan, jag skulle ju gå bort. Nu fick jag en fisk till. Ja, jag går bort. Det lät riktigt allvarligt faktiskt. Ja, nej, men man kan gå på fest. Då går man bort. Då... bara crowbar. Till exempel. Finns det ens? Nej, men du kan köra bara kniv till exempel. 64 mot 64. Hur ökar jag spinhastighet? Hur ökar jag in vevningshastigheten? ROF. Här så har vi en helleflundras. Wow. det var inte så stor. 59 kilo! Ja, men... det är för fan, väger lika mycket som ditt ena ben. Exakt. Som min mage. Kolla, vad får jag nu då? 700 spänn. Vad blir det här? 129 för en fisk. Ja, då snackar vi liksom. Då kan man ju få kishmoney ganska så snabbt. Ja. Kishmoney. Jag förstår vad du menar. 29 meter. Jag tror att det är en torsk också. En 5 kilos torsk tror jag det är. Nej, det var en sån där sandgädda skedda. Det fanns fan, det var hov på den. Wow! 13 kilo torsk. Det är nice. Rekord. Nej, det var inte torsk. Det var halibut. Det var en halibut, sådär. Det är faktiskt rekord för mig. 13 kilo alltså. Ja, jag har inte ens köpt en sån här grej man sätter fast i båten. Då har ju inte jag så mycket pengar då. Jag har 410 spänn dollar. Hur många spön har här, du ute? Det här kan bli fint. Jag har 4 spön. Knapp! 93 kilo. Nice! Gratulerar! 1000 spön. 1500 exp.
Den är sjuken då. Alltså, på min så är det en stor jävla haj vid dig. Ser du hajarna? Mhm. De är alltså... Ja. De är 4-5 meter långa, så att... Apropå multiplayer där. Och sen, ja, precis att det är en jordglob så... Det är ju inte hela världen egentligen. Man kan ju bara välja map. Men jag menar, det har varit nice att se varandra på multiplayer. När man står och fiskar liksom bredvid varandra. Inte bara som en barbapappa liksom. Det är ju faktiskt där man har barbafisk. Ja, typ. Fan, nu drar den igen. Precis när vi är vid båten. Ja, 30 meter kanske. Nej, kom hit nu. Hit, kom hit till båten min. Så ska du få smaka. Fisk. Ja, den här är nog större. Den här fisken är nog större. Gissa på att det är en 15 kilos Atlantic halibut. Nästan kramp i handen för att när jag ser motståndet på spöet så trycker jag ännu hårdare. Kramp i handen. Ja, men jag ser hur gubben liksom när jag håller in höger för att lyfta spöet så ser han liksom bara och då trycker jag till ännu mer som att det skulle hjälpa. Jag kommer inte få upp den här. Den är på 190 meter och min rulle är på 250 max. Ja, det här drar. Nej. Jo, tänk positivt. Jag tänker positivt, men det här är... Nu är det jobbigt. 211 meter! Om den snäpar, se vad det är för någonting det som snäpar då. Kör den se då. Kör den se. Den snäpar när som helst nu. Ja, det är en stor jävla hallibutt. Nej! Ah! Den gittade. Fan också! Det gjorde inte min. Fan! Röva, ursäkta. Det var nog dagens största för mig nu. Det där skulle varit min största. 250 meter bara rätt bort ju. Helvete. Kör efter den med båten. Kan man göra det? Jag vet inte. Men det är ju så att släpper du tillbaka dem så tror jag att du kan fånga dem igen. Att vara ett ID liksom. Ja, där fick du den 112 kilo. Nice, GG. Fan också. Kort lina. Jag tycker 250 meter är ju brandlångt. Nej, men vad fan, det här är stor fisk igen, Figgen. Ja. 150 meter och den är inte sugen på att stoppa, alltså. Du fixar det. Variera med veven och sen håller in höger. Så jag gör det! Det är ju fisk bara för det. Vi kommer annat här. Så vadå? Den skiter jag. Nej, men sätter upp mitt fiske. Jag har bytt position. Det är jätterött. Den mätaren pulserar rött alltså. Jag tror att det är för stora fiskar för min utrustning. Var inte du sugen på... Thailand har ju massa goda blandningar. Tror jag det är. Ja, den här är... Jag kommer tappa den här med. Vi måste kolla vad det är för någonting. En jävla hallibut igen! Nej, den fucking escapade! Pissrotta till fiskjävel! Ja, men varför sticker de? Någon i din chatt får analysera din teknik, så att säga. Ja, men... Jag gör ju rätt, men jag har ju för dålig utrustning. Jag har för stor krok. Jag får dra på en mindre krok så att jag inte får så jävla stora fiskar. Det är ju dumt för fan. Okej. Okay. From smallest to biggest. Jag går ner på
10 här då. Ja, det var en liten. Ja. Men dagens första torsk. Fan, vi drar på en majskorn här, because why not? Så jävla dumt. 5 kilos törsk, men det är en törsk som en törsk. Törsk i törsk, törsk. Hallå, Krillsors! Ja, jag gjorde det precis. Jag drog ner den här 2-3 snappen här. Jag hade hoppats på att det skulle gå ändå, men det gjorde det fan. Det sticker jag inte. Fan, ni borde köra North Atlantic. Tack så mycket, Lottis. Där är det är inte bara bara. Det är tydligen fel på alla fiskar. Jajamän. Det är inte mig det är fel. I fisken. Ja, men det är ju som det är, va, Emma? Jag menar fiskerulle, ja. Exakt vad jag menar. Nej, men vad fan. Det här drar. Samma som 2014. Det är jag ju inte. Nej, det här är faktiskt inte. Men nästan. Nej, inte alls faktiskt. Åh, vad rött det är. Gud, vad rött det är nu. Nu! Nej. Nu! Jag har fan inte fått upp en fisk på länge, kanske. Får jag vara glad att du får stora saker i alla fall istället för mina jävla 3 kilos torskar. Ja, vad, jag tappar ju fiskarna lika ofta som du får upp dem, kan jag säga. Ja, jo, jo, men... Åh, vad är det, vem är det som skriver jädda i chatten nu? Vem är det som, vad är det som, vad är det jädda? Sånt där blir man alltid lite konfunderad kring. Det är inga jädder, det här är törsk! Som jag aldrig får upp i och för sig, men det är en annan historia. Jädda på gång. Från vems chatt är ni, gott om folk om? Rätta för mig. Vart kommer ni ifrån? Softis. Det är inte kebab. Okej. Okay. Hej kebab, hoppas din... Hej kebab, hoppas din... sån... Vad fan heter den? Man streamar i... Nej, men sån... Subbaton? Många timmar på raken. Ja, hoppas din subbaton går bra, kebab. Jag vill att du kollar nu. Kolla riktigt noga på storfiskavippet här. Nu ska du se på en 15 kilos torsk som jag drar upp här åt dig. Den här är dedikerad till kebab. Den här torsken är dedikerad. Vi har inte en torsk för det första. Det är... Nu hade jag det min första... 15 kilos dock! Nice. Nu hade jag min första Hollywood. Som stack. Oh my god. Det här döper vi till kebab. Den plattfisken. Så. Här har du kebab. Den är din. This fish is yours now. Very good English. Very international. Hoppas du har en bra stream. Subbaton. Hoppas du har ett bra subbaton. Ja, nu står det 101 i tappade fiskar. Fan, du vet, det sjuka är att jag hade ju inga tappade fiskar. Sist gång vi spelade detta så hade jag ju 0 tappade fiskar. Nu är du bara tappad. Jag är fiskeexpert i kebeskrivningen. Du har inte gjort något annat fisket. Jag har ju fått upp mängder fisk, för fan. Jag har bara tappat 3 raka nu, tyvärr. TSB97, tack för follow, by the way. Och alla andra som följde precis från kebab. Tack så hemskt mycket för follow. Upp! Det ringer. Jag frågade Softis om han skulle vara med idag, Emma. Men han skulle tydligen spela in. Viktig Petter. Han ska spela in. Kan inte vara med. Nej, okej. Okay. Spela GTA saker. När man kan spela fisk. Exakt. Det här var en liten, liten törsk alltså. 2,46 kilo törsk. Den dedikerade till figgen. Det är något typ av inverterat rekord. Ja, jag tror det. Vart har vi fisk då? Överallt säger vi. Där borta har vi fiskarna. Woo! I am under the water. Okej. Okay. Så skulle du få nya fönster då. Men inte där han... Den var väldigt kort. Inte där han sitter och spelar in. Inte i källaren så att säga. Han skulle uppgradera Windows. Aha! Windows 12.
Say my name. Nej, ser ut som din partner. Skärp. 26 meter kastar jag. Är det det längsta man kan kasta? Nej, jag ligger på 70 tror jag. 70 meter kast? Ja. Okej. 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 Besviken. Hur är det? Fan, jag får sänka klockan här. Jag drar ner den till 7. Åh, det ringer! The fish escaped! Premature strike! Råtta. Lovar, det brukar inte hända då. Sushi. Du borde ju komma hit och vi kör... vad heter det? Sushi-provning. Jag tror att brorsan har det. Har du någonsin prövat Apex? Ja, det har jag. Kommer du spela Farming Simulator 22? Ja, det kommer. 4D, ja. Ja, om du käkar sushi och luktar fisk, så absolut. Alltså, inte om du luktar fisk. Okej. Okay. Förlåt! Det var inte it was at this moment he knew he fucked up. Ja, men om man ändå, om man, du vet, det är ju inte så jävla konstigt om du får fiskdoft på kläderna om du ja, har rensat ja, ja, ja. Fisk. Man skulle rensa fisk innan och sen så sitta med en fläkt och sen är det någon som sprutar lite saltvatten ibland på en. Då har du 4D. Ja, jag såg det Warlock, men det betyder inte att, det, att man inte får upp någonting. Det betyder egentligen bara att jag har för stor krok för just den fisken som är i området just nu. Sen kan det lika gärna komma en fisk dit som huggar liksom. Jag har fått upp den så många gånger innan. Det törs inte jag svara på. Är det så, Petsson? Ja, lycka till då. Kommer ta några wipes, så att säga. Baby wipes. Baby wipes! Jag måste fan... Jag tror jag får ha en ny krok. Den här verkar vara... Vet du vad jag har nu? Jag var tvungen att se på den här. V19. Alltså, jag har en haj på. Jag har en haj, ja. V19. Då testar vi den som är mindre än den då. Är det V18 eller? Det måste det nästan vara, va? V18. Kanske. Buy. Varför kan jag inte köpa den här? Har jag ute... Nej. V18. Varför kan jag inte köpa den här? Fan, den här kommer släppa. 225 meter. Därför jag har inga pengar. Okej! Okay. Den lilla detaljen. 235. Fan. Släpper den? Du kommer inte få öppna som han vill. Nej. Arit. 250! Där gick han åt fanders. Nej, figgen! Vilken fail. Det var självklart på mitt minsta spö. Mitt sämsta spö. Ska han självklart gå och hugga. Det där var en fisk. Varför högg den där då? Se till han. Jävlar! Ursäkta. Jävlar, nu åkte den hype. Nej! Wow, hej! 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 Hallå, Stebban. Ja, han åkte precis vid båten, det jävla aset. Är han på kroken? Han är på kroken. Nice. Hallå, Felicia. Det går bra. Sådär, faktiskt. Hälften utav fiskarna kör premature strike på. Jag fick upp ett rekord precis, Atlantic Salmon. Och det var hoppa en fisk framför mig. Vilken rolig fisk. Flygfisk. Hallå, lille bin. Nu då. Hugg då, din jävel. Ha! Got him. I got something in the hook. Very good, gummisnod. Ja. Ja, det här känns stort.
Det här känns fan med stabilt. Jag kommer aldrig få den här. Hallå, Elabella. Ja, det här känns fan stort också alltså. Jag vill ha ett nytt nytt spö. Om det är 35 meter. Om det är 40. Han bara eskalerar bort 250 där så går det sönder. Tackar jag för mig. Du har för dåliga saker. Nej! Inga svordomar låses in för dig och mig. Okej, men då löser vi det. En kvart, inga svordomar. Då kör vi. Bara för självplågeriet. Ja. Ja, jag ska tacka för mig. Jajamän, tack ja. För att du är Figgen. Ha det så gott allihopa. Hej då till Figgen, chatten. Hej då, chatten. Hej då, Figgen. Hej, hej. Hej då, Figgen.